Yes, jag står här med framförallt Karolina Skog som är Sveriges miljöminister och du har precis tagit dig i mål i det nya loppet över 10 mil. Ja, på elcykel. Mm. Hur var det? Det var jättehärligt. Det har varit ganska varmt idag, men väldigt fin stämning ute på banan. Och det var ditt första cykellopp? Ja, det var det. Hur kom det sig att du kom hit? Ja, men det är ju den här möjligheten att göra ett lopp på elcykel som tog ner tröskeln för mig. Jag har nog inte tänkt tanken att jag skulle åka cykellopp faktiskt. Men med hjälp med elcykel så kände jag att ja, men då vågar jag prova. Men är det inte lite fusk? Jag tänker så här, ett lopp som man är genomfört är 100% bättre än ett som inte är genomfört. Men 10 mil, det är ju ganska långt ändå. Man klarar sig väl inte helt på ett batteri? Jo, jag hade nästan 40% kvar av batteriet när jag kom i mål här. Jag har kört på här batteri, liksom, sparar inställningen stora delar av loppet. Vad betyder elcykeln för samhället? Du pratade lite om att det sänker tröskeln lite grann. Precis, jag tror att det sänker tröskeln till att använda cykeln som motion. Men det sänker framförallt tröskeln till att använda cykeln som pendling. Och till att köpa lastcykel och använda cykeln liksom som alternativ till bilen. Och det är den utvecklingen vi ser. Jag har pratat med väldigt många cykelhandlare nu här under våren. Och frågat om är det de vanliga kunderna som kommer in och köper elcykeln eller är det nya kunder? Alla säger att det är nya kunder. Nya grupper som nu söker sig till cykelbutikerna. Och det är ju jättespännande. Och hur använder du det i politiken eller ni om man säger? Men från politiskt håll så anledningen att vi fokuserar på elcykeln det är att den har en förmåga att flytta trafikanter från bil till cykel. Och det är det svåraste i trafikpolitiken att locka ur vanebilisterna ur bilen. Det är jättesvårt att locka dem till kollektivtrafik för exempelvis. Men kan elcykeln ha den funktionen så är det oerhört stora vinster för trängsel, luftkvalitet och för effektiviteten i hela transportsystemet. Och i vintras här så infördes ju elcykelrabatten. Vad har det gett? Tror du? Det har ju gett en elcykelboom som pågår i Sverige nu. Naturvårdsverket som handhar premien har jättemycket att göra. Det kommer in väldigt mycket ansökningar. Och det här kommer ju förlängningen också få att vi får nya grupper som cyklar. Och jag tror vi får en ganska kräsen grupp som nu börjar cykla. Och de kommer ställa krav på att cykelinfrastrukturen passar också för dem. Så vi har en resa framför oss här att också se till att vi får cykelinfrastruktur som passar både för lite långsamma cyklister och för snabbare cyklister. Mm. Och Johanna Smedberg, du är på marknadschef på Crescent här. Och vad säger du om elcykeln och boomen som är? Nej, men jag kan bara befästa det. Jag har precis samma uppfattning som Carolina när det gäller att man når en helt annan grupp som kanske transporterar sig med bil eller kollektivtrafik idag. Som upptäcker elcykeleffekten och ser att här kan man ta kontroll över sin tid. Man kan planera hur man tar sig fram från A till Ö. Man ser hälsoeffekter. Det är smart att välja elcykel. Det är inte fusk. Man ser också ekonomiska fördelar gentemot andra transportslag och så vidare. Så att mycket positivt och många nya cyklister. Så det tycker vi är kul. Och det har ni märkt av tydligt? Ja, vi ser ju precis det här. Vi jobbar ju med många stycken av de här cykelhandlarna där ute då och försörjer dem med cyklar och den här kräsna cyklisten som Carolina pratar om, den tror jag också kommer vara kräsen utifrån det perspektivet att man förväntar sig ganska mycket av oss som leverantörer också, att det är kvalitet, att det fungerar, att det finns tillgång till service. Och jag tror att det blir viktigt att man ser elcykeln just som en cykel och att det i sig är ett eget trafikslag, och det har vi ett jobb att göra och planera för, och Carolina och övriga liksom får jobba på den frågan, för det finns lite kvar att göra där. Och ni visar ju upp många elcyklar här på Vätternrundanområdet. Hur har intresset varit här? Ja, men det som är så himla roligt är ju att det finns ju lika många som är här och hejar på de som ska cykla där ute på banan, och de vill ju ha någonting att göra och kanske inte är lika flitiga på att motionera och röra på sig, och de upptäcker ju att det här är kul, det här kan jag göra nästa gång. Kommer du tillbaka här till Motala någon mer gång och cykla något lopp? Man vet aldrig, men jag måste säga att jag har haft väldigt roligt idag. Så mycket kan jag säga. Mm. Och då kanske utan el någon gång också?
Kanske. I den, om jag kommer i en tid av livet när jag helt plötsligt får tid att träna, så vem vet. Men glada minnen i alla fall när du lämnar Motala. Ja, men jag längtar också till den massage jag har bokat imorgon. Den kommer behövas.